Hej, Niklas här på rackspecialisten. Jag har precis spelat med Nox Pro 5.2 Limited Edition som är ett väldigt trevligt racket. Det är ett rack som kommer med en vikt på 360-375 gram. Den har en rund utformning och en låg balans. Kollar man på uppbyggnaden av racket så jobbar man med en kombination av både glasfiber och kolfiber i racket. Man lägger in då kolfiber för att göra den lite mer stabil, lite mer påkostad och lite mer slitstark. Så det tycker jag absolut var härligt. Kollar man på själva slagytan så jobbar man med glasfiber. Och det gör man just för att göra den... Glasfiber blir då lite mjukare material, vilket gör att den blir mer förlåtande. Blir mer skonsam mot armen. Och många också som tycker att det är lite skönare, då blir den lite mjukare och skönare träffkänsla helt enkelt. Ser man till hur den betedde sig på banan då du spelar med den, så var det framförallt i kontrollorienterade slag som chiquitan, lobbar, vinklade slag, man kickar bu till exempel, som jag tycker att man fick väldigt fin precision med racket. Kikar lite på farten på det, så gav en ganska bra fart egentligen i hela spelet, även ifrån bakplan då du inte trycker på riktigt ordentligt. Och det är också det som är stora fördelen med glasfiber, att är du en spelare som kanske inte riktigt har den där elitsmashen och kan trycka på riktigt ordentligt själv, så kommer det här racket att hjälpa dig ännu mer med farten i slaget och då du börjar spela på offensiven. Kan jag egentligen rekommendera till en ganska bred målgrupp där kanske inte du som är en tävlingsspelare ska kika på det här racket som spelar väldigt, väldigt mycket. Men däremot, allt ifrån motionärer, även lite duktigare motionärer och du som är helt nybörjare, tror jag skulle kunna hitta ett jättebra racketval med det här racket. Finns att köpa hos oss på Racketspecialisten.